nu sticker. Fast på bromsen. Det måste vara en kvejta. Det måste vara en kvejta. Ja. Och så är det en havskatt här. Den sticker inte alls om. Då har du 15-17 kilo. Robert har fått en fisk. Och vi vill inte vara där. Har du sett iväg den kvejtan? Så här, vi är på rätt område nu. Vi är på rätt område nu. Oh.